Den 25 januari 1943 lämnade Sven Palmqvist i Orrefors in en patentansökan gällande en metod för tillverkning av dekorativa, tjockväggiga glasskålar. Det tog ända fram till augusti 1951 innan patentet beviljades, eftersom Magni Magnusson i Skruv samtidigt hade arbetat med samma idé. Till slut blev det ändå Sven Palmqvist som fick patentet. Han beviljades också ett amerikanskt patent i oktober 1951. I vissa källor kan man läsa att Sven Palmqvist skulle ha fått idén från en smörkärna, men det är väl alldeles uppenbart fel. Däremot kan vi ju tänka oss att han utgick från en mjölkseparator. Grundprincipen är enkel. Häll smält glas i en form och snurra formen snabbt runt en vertikal axel. Då kommer centrifugalkraften att tvinga glaset ut mot formens väggar. Sedan patentet beviljats år 1951 så tog det fram till 1955 innan det stora genombrottet kom. Då lanserades servisen Fuga på bomässan H55 i Helsingborg. En av de stora svårigheterna med centrifugeringen är att få en tillräckligt fin och blank yta på produkten. Det kräver dels att formen har rätt temperatur i förhållande till glaset, men också att formen är väl polerad och smord. Till slut kom man fram till att den sorts stål som används för fartygspropellrar är det bästa. Det bruk som utvecklade centrifugeringen längst var Orrefors. Och på den nedersta hyllan i vitrinskåpet visas några exempel på centrifugerade skålar i helkristall tillsammans med ett par fugaskålar. På hyllan ovanför visas ytterligare två centrifugerade skålar, en från Bergdala och en målad från Kosta. Glaset Main, formgiven av Ulrika Hydman Wallin, är centrifugerat. Vi visar också en kort videosekvens som visar hur processen går till.